Hej, jag heter Katarina Beach och jag jobbar på Bristol Myers Squibb, eller BMS, som policychef sedan ett halvår tillbaka. Tidigare har jag jobbat med politik och väldigt mycket med hälso- och sjukvårdsutveckling som beställare också. Jag jobbar ju då som policychef och det är ju att man egentligen kommunicerar med alla möjliga, och tänker vi att i Sverige idag finns 340 myndigheter som tar hand om allt möjligt, så är det ju ganska många. Och vad man kan säga är ju att Sverige är ett väldigt komplext landskap. Det finns många som jobbar med sjukvård, och vad jag försöker göra det är att avkoda politik så att man förstår oss, eller förstår politiken hos dem jag jobbar med, och sen samtidigt också avkoda vad ett modernt farmabolag faktiskt håller på med och vad de har för behov. Så vi brinner ju för väldigt många frågor, men framför allt är det ju sånt som är liksom lite mer allvarliga sjukdomar, onkologi, hematologi, hjärt-kärlsjukdomar, immunologi, kardiovaskulära sjukdomar. Så det, ofta är det ju de här som är väldigt sjuka som vi brinner för. Och vi vill ju gärna att de ska få liksom bra behandlingar här i Sverige. Genom att kommunicera och samverka. Och jag tror ju att det är så här att man måste göra allting mer tillgängligt och prata med varandra och göra saker i partnerskap. Och jag tror att man behöver jobba mer med saker som hälsoekonomi, det vill säga hur möjliggör vi saker så att det kostar så lite som möjligt för patienterna, för systemet, för oss som bolag. Och det handlar om att liksom vara snabb och smart och hitta smarta lösningar på saker. Och då är ju data jätteviktigt, digitalisering, att man, när man kan ska man digitalisera. Och vi jobbar till exempel mycket med hälsodata och vi tycker det är jätteviktigt att de beslut man fattar faktiskt bygger på kunskap och information som är på riktigt. Och sen så tycker vi också något som vi kanske inte pratat så mycket om i hälso och sjukvården nu, men det är ju jättemycket på tapeten för alla, det är ju hållbarhet. Att man jobbar på sätt som är hållbara, och då är det alltid någonstans man måste utgå från människan och människovärdet och se till så att de då får bra lösningar. Och återigen, enkelt ska det vara för patienterna. Det är då det blir hållbart. Liksom. Jag har ju varit med i lite olika roller i Forums olika arbeten, och jag ser det verkligen som en arena. Och det där jag var inne på, att det är väldigt komplext i Sverige och kanske ibland lite inlåsning i olika system. Man pratar stuprör, silos, och då ser jag det liksom som en fantastisk arena där man kan samtala kring viktiga frågor. Så att där tycker jag att Forum är fantastiska med att öppna upp och dela kunskap, men också att vara en arena där man kan samtala. Jag gillar sättet man formulerar olika nutida problem och utmaningar och försöker hitta lösningar inom ramarna för systemet.